bin jetzt schon mal im Schiff. Scabbis. Könnt like one to one. Ja, let's go see. Marcos. Yep. Lass uns dann lieber ist immer. Heck, das ist so ein... Verdens første bil uten gir. Bare med ett gir.
der, så bare si. Så herlig lyd! Sjukt!
drunk tomorrow. Hemma på ni och tre racing. Woho, skjedde det då? Kanske kör någon race. Thank you.
Nice.
mycket. Thank you.
Går det så sakte her? Okay.
dåligt med det. Ja, folkens.
Goodbye. Detta är mitt huvudrum. Puts me har fått den här videon så